Mitt namn är Kristoffer Ringo. Jag är bonde och om. Jag ställer upp i riksdagsvalet med en klar vision för vad som behöver göras i vårt land. För det första behöver vi ha en rätt finansierad utbildning. Mest akut är det med yrkesutbildningen. För det andra behöver arbetslivet bli mer jämställt och mer flexibelt. För så kan vi höja sysselsättningen. Och för det tredje behöver vi stoppa klimatförändringen. Och här har landsbygden en avgörande roll. Om vi lyckas med det här får vi ett välmående samhälle där alla blir sedda och ingen faller emellan. Hur vi gör det här ska du följa med om på mina sociala medier och på kristofferingo.fi. Och om du vill östa bottens bästa, då röstar du på mig.